Den så. Och så startar vi sågen. Får vi se om det här håller. Inte säkert. Vad tänker du på vad som håller? Den här som är. Va? Brädorna som ligger över den. Eller reglarna. Jag tänker mig att vi ska flytta den så att den är med där. Alltså över där. Mm. Då ska vi se, då ska vi upp den där va. Jävlar vad den stack upp knappt. Så. Vi ska inte ha den med den andra som ett stopp liksom så att den inte rullar utan på det. Här kan ju... Jag tänker som en säkerhet bara. Ja, men jag kan göra så här. Det. Så. Lite till. Nej, det är klart. Och sen så rullar vi så vi kan rulla den på sitt del. Jag tänker att man måste ha huvudet så att det inte går i bladet här. Så är det klart. Ja. Där är det nästan. Ja. Och sänker vi ner den i bägge ända. Och så tänker jag att vi trycker in den. Sen tänker jag mig att vi, nu ligger den ju på där. Och då har vi en diameter på. Där är 30 där. Från där nere dit. Då ligger den på, den ligger ju bara en bit in, en decimeter in. Och där har vi ungefär. Frågan är, vi kan använda en bro. Snabbt vill ha ut. Där. Jag gör så. Är det inte vid hjulet du ska mäta då eller? Sen, ja men den ligger inte på hjulet nu. Nej, det fattar jag. Nej. Men du ska väl lyfta. Nej, det är det hjulet den, som ska lyftas. Ja, just precis. 35,8 är den i denna ände. 35,8. Mm. Och då har vi 35,8. Då har vi 5,8 delat på 2. Mm. Som är 29.
Det var inte mycket avsmalnad på denna stocken, du. Nej. Det är nästan som att det inte går att bygga om det. Men det man vill nu, det är ju att vi ska höja den. Ja, det är klart att vi vill. Ja. Vi ska ju träna. Ja. Också. Då måste man kanske släppa den. Måste man göra, va? Ja, det borde... Annars så kommer du ju skada den. Då vill jag ha 32,9 här när jag sätter den. Då ska den upp lite till. Ungefär 70 meter. Där har du inte, alltså det finns liksom inget som säger hur mycket man har höjt rullen. Nej. Sen är det väl inte, eftersom det blir tillbaka och grejer så är det ju inte super, tänker jag mig också. Den är ju inte helt rak. Nej, det är den inte. Möjligen lite till. Men det gick ju att flippa den väldigt lite faktiskt. Nu tog du ännu mer upp. Skulle du gå ner? Nej. 30, faktiskt exakt 30,9 nu. Ja. Denna skalan här, den är lite lurig för den står 10, 20, alltså. Sen står det 100, 10, 20, 20, så. Och sen står det 200, så man får hålla koll lite på det. Men vad sa du nu? Vad hade du? Jag ska stänga av. Vad sa du? 30, från början var det? 30 exakt i den. Ja. Och 35. 8 här över. Ja, och vad var det du sa att du hade nu då? 32,9. Jaha, tyckte du sa 30,9. Jag tänkte det var väl ingenting att jubla över. Då är det frågan vad vi ska göra med den här också. Alltså, du har hela skogen full med träd så du har inte ångest över vad du gör med varje stock. Nej. Men vi sänker ner dem så vi inte sådrar i dem. Alltså stockarna. Så. Och så trycker vi till där. Så. Men jag funderade på om man skulle... Att vi skulle se till... Såg jag ut någonting för de här, alltså, stoppstör här typ. Jag vet inte, om vi ska prova och såga ut två såna här som är ännu mer anpassade. Det var ju någon centimeter skillnad, men samtidigt så stoppar den ju lite här. När man rullar över så att det inte bara boom. Tror du? Ja, som sagt. Vad ska jag såga? Jag kör ner i alla fall bladet. Där någonstans är det i. Nu står det 32,7 på här. Och det kan nog stämma. Så där har vi toppen. Alltså det första du ska göra är väl oavsett att såga en... Ja, ska vi såga en 28 då? Ska jag såga en 28 då? Ja, men alltså ut baken, tänk. Ja, ja okej. Okay. Men... Eller? Ja. Men då är frågan, och då är det hur brett man vill ha nästa som är vettig. Ja. Ja, precis. Det beror ju på vad vi vill ha ifrån mitten. Vi vet att den är 30 så.
Ska vi få ut en 15? Alltså en 150? Som en regel eller vad vi ska få ut där? Det är mitt. Den här är en 4 eller? 10. Vem om det är så att... Den är en 5. Vad sa du? En 5. Och den är den? Den är väl lag? Ja, det blir en liten tärn där. Ja. Men det kanske är... Vi har inga problem att ta upp den. Nej. Nej. Nej, sen kan det ju vara att man... Om den är större. Så kan det bli... Samtidigt som jag funderar på om man skulle göra... Just det, det var det jag funderade på. Om man skulle göra ett uttag där. Och där är det 150 upp hit. Och uttaget ska vara för att... Ja, då kan inte den här liksom glida av. Och det vore ju bra om den var bredare, va? Eller? Ja, den här är ju... Det känns ju lite tryggare. Ja. Vi kan ju göra det bara för att träna, så ja. Den är 4 tum, eller 100. 100 gånger 100 skulle jag titta på. Nej, den är inte jag. Jo, 100 gånger 100. Samtidigt som det här är en stock som är 430. Ja. Och här är det inte långt. Nej, detta här behöver vi ju verkligen inte. Nej, men vi kan få 2 meter. Ur en mittelbit. Sen vill jag gärna ha sånt för att testa med annat. Alltså, det är 2 meter där. Så får vi ut i mitten. Ta ut en 5.5. Du ser ju här, vi vill ju inte här ha högre än vad de här är. Aj, ja, den skulle ju kunna vara lite högre också. Ja, vi kan ju göra grejer, alltså det är nog, vi har ju även här, ja. För själva vagnen har vi ju också. Där ligger ju inte i botten här heller, så. Men där är också, där är det 150 nu. Men det är nog lägre, den är skadad eller så där, så att det är 150 också. Då kan du slå ut en sån. Vad du säger vad vi ska ha för utbyte? Ja, men då ska vi ha, i mitten så ska vi ha 100, ska vi köra 150 gånger 100 då? Ja, det blir bra. Om vi tar 150 i mitten, då blir det bara 150. Mm. Och då blir det 75 ifrån centrum. På bägge sidor. Vi går ifrån centrum här nu. Ja. I den. Okay. Om vi går 75 från centrum, upp, det vi har 15 på oss. Ja, vi har 75 på. Ja, 75. Det var det du pratade om. Ja, 75 på. Ja. Och då kan vi ta en 50-ringel om vi vill, skulle vi göra det. Mm. Men då blir det liksom ingen, den blir en utbake. Det blir en utbake på 25. Ja, på detta håll. Sen kommer vi på andra hållet om vi skulle göra den smalare. Ja. Mm. Men vi kan väl testa med att ta en utbake på 25. Eller? Ja, och då gör vi så här. Då ska vi, för nu har vi ställt in den, att den är i toppen där. Nu är den i och för sig 27. Men det ska ju gå då, va? Då skriver vi 25. Så. Och sen när jag trycker next cut så ska den gå ner. Har jag tänkt mig. Och där ska vi ha den 25an. Mm, och då kan man ju titta om det ser rimligt ut också. Då ligger den på att det är 30 ner till bänken. Till sågbänken nu. Och det känns väl ganska rimligt. Den utbaken känns väl fullt rimlig? Ja, det tror jag. Och då kan man ju se hur den bredden blir. Om det blir... Mm.
Än så. Och så startar vi sågen. Vad sa du nu? Att... Här kan man ju se att stocken är lite krokig. Ja, du menar hur genom det att den... Det är framförallt så är det ju rotändan som är... Den är så här. Mm. Jag tänker så här också. På vagnen. Du kan ju mycket väl... Om rullar man de stockarna. Så de är på vänster sida nu på vagnen. Så kan man ju lägga... Det man ska ut kan man lägga på andra sidan. Framförallt bakarna. Det andra tänker jag att det, som det är nu så kan vi lägga dem och stacka upp dem. Alltså, ja, ja, men utbakarna är väl bra att få ut dem? Ja. Ska vi ha haft den där spaten? Nu hade jag glömt det. Vi ska ju göra brädor för att fylla ut här också. Men jag vet inte hur långt det tar det för att torka. Alltså. Det kryper ju lite, tänkte jag. Där vill vi ha den innan man börjar använda den. Ska vi se här vad vi har på det smalaste här nu. Den är 155 på det allra smalaste här uppe. Men samtidigt är det ju så att om du vänder den helt och hållet nu och tar den utbaken och då har vi den plats. Alltså då har vi en... Ja, då har du de bitarna utan att behöva... Ja. Så att alltså det finns ju... Det känns som att det ena mot det andra. Mm. Det är inte så att du liksom... Så vi vänder på den nu då? Ja, jag tycker vi vänder på den helt. Vi vänder på den. Ska vi se om vi klarar av det. Punkt igång. Släpper ifrån den. Så. Tar vi upp den. Och så är det nog det där. Och där kommer vi på vilken punkt. Okej.
backen. Det var hur långt ner du har dörren. Nej, det ska inte spela så stor roll, tror jag. Tror jag. Men vi kan flytta bort den. Så tror jag. Så att du uppsörjer och ser om det blir något där. Sågen har du. Och så gör jag så här. Den är så färsk, så det är bara slut. Det är nej, fel. Den. Oj. Skulle backat ut den där först, så. Just det här, vilken som är så, flyttar den så. Nej. Nu tror jag det är så att jag ska kunna trycka så app. Provar jag det. Och då blir det streck här. Och då ska sågbladet vara över där vi började förra snittet. Så att det borde egentligen gå fritt. Men, eller det gör det kanske inte, för vi hade någon millimeter fel. Om vi kör tillbaka huvudet så kan vi kolla det. Jo, vänta, den ska gå 12 mm extra, så den ska gå över här nu. Hur på stocken ser det ut? Men den är redan över, eller? Nej. Den går i där. Ja. Då höjer jag lite nu. Där är den fri. Mm. Det är bara för att rotänden var så ojämn. Ja. Nu tror jag det allra smartaste det är, om jag tror rätt. Det trycker jag manuell programmering. Då mäter vi från sågbänken. Och längst ner så vill vi ha en 75 nu, va? 50 var det. 50 var det kanske. Och då skriver jag 50 här nu då. Vi har 50, 150, 50, 25. Ja, då gör vi så att då skriver vi 50 nu. Och sen går vi upp till nästa. Den ska vara 150. Så går vi upp till nästa. Så sa du att den ska vara 50. Och så går vi upp till nästa och säger att den är 25. Om du inte vill rensåga. Ja, men då gör vi det blocket på 150. Och sen så
Nu är vi nybörjare, så vänder vi upp blocket och sen bestämmer vi hur vi ska skiva upp det på andra hållet. Då vet vi att vi ska ha en 110 i mitten där. Eller en 100. Mm. Så att nu ska du vara programmerad. Du menar att vi kan vända upp dem ihop? Nej, vi kan inte vända upp allting ihop, nej. Men det spelar ingen roll, vi kan göra så här ändå. För att vi ska ta ut en 25 först. Eller hur? Ja, vi tar ut en 25 först. Ja. Och då ska vi se här nu. Något andra håll, tänker jag. Mm, då ska man trycka Save Program. Press Cut. Går du ner, gå upp lite. Där ska det vara en 25. Eller ja, det var mer än en 25 där. Känns det som. Ja, men vänta lite nu. Vadå First Cut? Du sa ju att du satte den nerifrån 50. Mm. Mm. Vi satte 50 där nere. Ja. Det här ser du vad detta snittet blir. Den är 25. Det är fjärde delen. Den sista biten? Ja. Du räknar, okay. Bit 1, P1 är 50. Mm. P2, 150. Räknade den ut den själv? Räknade den ut den 25 själv? Nej. Det man kan göra via exit. Eller delprogram. Nu är vi tillbaka där. Och då kan vi ju sätta den. Där är. Den är 31,1 egentligen. Det som blev över. Ja. Eller nu om jag kör fram den lite försiktigt här. Dit från bänken. Är det 311 nu? Mm. Och det vi sa var 50, 150, 50. 311, hur kan det vara 311 kvar? Vi hade ju 30 från början, vi har tagit bort 25. Från bänken. Nu har vi lyft den från bänken. Den är ju inte nere på bänken. Där har vi ju felet. Det är, eftersom vi har en plan yta så måste vi ju sänka det. Där har du varför rullen, varför det var så att vända den också säkert. För den låg på rullen och inte hela vägen. Ah. Så. Jag försöker få dem i mitten där nu till att börja med. Så! Ja, det förklarar ju. Smart. Det hade vi ju missat. Eller jag. Där. Ja, och nu säger den att den är... 127,2. 227. Ja, 27,2. Ja, 27,2. Ja, 27,2. Det var ju mer logiskt att vi har sågat bort den 25, fast den... Ja, lite mer än. Ja, den är nog lite högre här nu. Den skulle nog sänkas nog, men det är jättesvårt att sänka jättesmå millimeter. Alltså om du tittar, jag mätte ju under bark. Jag mätte under bark. Ja. Nu är det så att den ligger i barken där. Så att Och nu måste vi bara tänka. Vi hade 150 plus 50 plus 50, det är 250. Och då har vi 22 kvar. Mm. Och då räknar man inte liksom, alltså själva... Snittet blir ju 3 mm tror jag det är, varje snitt. Ja, det är ju det som är felet, eller det som är skillnaden där. Mm. Att den inte är 275. Ja, det är, det är ju sågsnittet som gör det. Mm. Men sågar vi igenom nu, då förstör vi ju de kanterna liksom. Kanterna. Ursäkta, kan man ju ha en 50 gånger 50 också. Den där tavlan hade varit bra. Whiteboarden. Whiteboarden, hur man, alltså rita upp och tänka sig hur man ska ha dem. Det är nästan så man... Ja, det var det jag sa innan vi får ha upp en whiteboard. Ja, vi har ingen här nu, eller? Den är i verkstaden. Får jag hämta den då? Vi har kommit fram till. Vi sa att den var 272 och sen vill vi ta ut en 75, 3 mm sågsnitt,
tror jag det blir. Det kanske är 2, det spelar inte så stor roll. 100, ett snitt, 75, ett snitt och så ska vi ha någonting där. Och då sa vi att den skulle bli 13 mm om man räknar ut. Ta 272 som den är och så dra bort alla så blir det 13 mm. Kan du då välja att göra det snittet först? Ja. Och sen vrida på den? Mm. Och så kan vi så att det blir färdig kapat liksom. Ja, men då får vi vrida den ett par gånger. Men det kan vi göra. Mm. Jag är bara nyfiken på att testa. Men det betyder att om jag sänker den 13 mm nu. Så ska vi prova vad next cut är. Om jag skriver in 13 mm och trycker next cut. Mm. Så får vi se om den räknar med sågbladet eller inte. Jag kommer inte ihåg. Ja, du tänkte inte lägga in liksom den 75-175? Det behöver vi inte göra om vi bara ska göra ett snitt. Jag tänkte mer för att det snittet ska hamna på rätt ställe. För ja. Du säger att den räknar ut ja, grejerna det själv. Det kan vi göra. Det kan vi göra. Smart. Kör nu 50. Nej, 75. Jag trycker manual programming. Trycker 75. Nästa. 100. Mm. Nästa. 75. Mm. Och, nästa. Nej, inte nästa. Det skulle du sparat. Ja, och så sparar du. Kan du köra nu? Det ser väl rimligt ut? Ja, det ser rimligt ut. Då kör jag nu. Mm.